Nu ska jag visa hur man gör en apnäve. Det du behöver är helt enkelt ett snöre. Det här är ungefär 6 mm tjockt. Nylonsnöre. När du är nybörjare så är det bra om snöret är lite glatt. Att det glider lite lätt sådär. Och du behöver ungefär 120 cm när du har sånt här tjockt snöre. För att göra en apnäve. Och det här är lite komplicerat. Så nu behöver du hänga med här. Gör så här. Tre fingrar är ganska lagom. Så håll fast. Låt det hänga ut en liten bit där. Så håller du fast så här med tummen. Då ska du vira tre varv. Så där. Sen ska vi vira tre varv tvärs över här. Runt så. Och då brukar det lättaste vara om du särar lite på fingrarna. Att använda sig av nedersta fingret där. Sen beroende på vilket rep det är så kan det gå att hålla liksom så här. Och det här är lite viktigt att du är noga. Se till att den där hänger rejält utanför nu. Ser den här lilla böjen här. Den är ganska viktig att den blir ungefär likadan så här. Du kommer förstå varför sen. Nu ska jag vrida eller linda den här tre varv runt de här första varven jag gjorde. Ser du? 1, 2, 3. Jag räknar inte med den där. Därför att nu kommer vi till kanske det pilligaste av allt. Nu ska vi linda varv, tre varv till. Det ska ju se ut som en gammaldags fotboll eller volleyboll här. Så då ska vi in där, rakt igenom de där treglarna. Och den här delen ska liksom slicka sig på insidan av de här tre varven. Så. Och så ska vi vira runt de här tre helt enkelt. Så nu där och så in i den här öppningen. Ser du? Här är lite pilligt. Men ser du nu att det blir som att jag lindar liksom runt de här tre. Men under, liksom inuti de här tre. Det här är lite pilligt. Och det här kommer du misslyckas med i början. Men ha tålamod. Nu räcker inte snöret till här riktigt för att göra det där tredje varvet. Men det gör inte så mycket. Just nu. Jag ska förklara varför. För nu är egentligen bara liksom en tredjedel av jobbet gjort. Eller hälften om man är lite snäll. För det här ser inte ut som en boll. Det här ser inte ut som en apnäve överhuvudtaget. Nej. Utan det som gör att det ser ut så där snyggt sen. Det är att man nu ska tajta till den här. Man ska spänna den här. Men det ska man göra i omgångar. Så nu, då är här jag började. Kom ihåg, det var den som hade i handen så där. Nu skjuter jag upp den lite grann. Så där. Och nu ska vi följa med det här snöret hela vägen. Och spänna lite grann. Inte så mycket på en gång. Var kommer den ut nu då? Det är den, ser du? Och spänner vi lite grann. Följer med den. Spänner lite grann. Nu är vi på varv två här. Spänner lite grann. Följer med den tråden hela tiden. Det är den, okej. Okay. Spänner vi lite grann. Och då går den över den där tråden. Spänner lite grann. Spänner lite grann. Om man skulle spänna allting på en gång och dra åt hårt. Då kommer bollen få en jättekonstig form. Så det här ska vi göra nu typ tre gånger. Att vi spänner lite grann hela tiden. Lite grann. Lite grann. Så gäller det att hålla tungan rätt i mun så man följer rätt tråd. Det är väldigt lätt att helt plötsligt börja spänna åt fel håll för att man glömmer bort sig. Och då hamnar man i början igen. Men det, ja, det är bara att göra om. Spänner lite grann. Det var den. Spänner lite grann. Nu har vi lite mer snöre här. Så, nu börjar det likna något. Det ser lite bättre ut, men det ser fortfarande jättekonstigt ut. Det var här vi började. Då gör vi det här igen. Nu spänner vi lite mer. Så. Följer med den. Och nu gör jag lite snabbare här kanske. Om du fattar principen.
Nu kör jag lite tajtare än jag gjorde förra gången. Inte jättetajt, men lite tajtare än förra gången. Så. Så. Så, följ med den hela tiden. Vilken var den då? Det var den där. Spänner där. Spänner där. Spänner där. Spänner där. Och så är det sista kurvan här då. Så. Så. Och nu kommer vi till sluttampen här. Där är den där änden. Mm. Och den vill vi ha in här en gång till så att det blir tre varv här också. Ja, vi gör om det här för det är så jävla roligt. Spänner lite. Spänner lite. Spänner lite till. Spänner lite till. Nu drar jag åt den här ganska halvolämpligt i alla fall. Där, nu spänner jag jäkla åt den ordentligt. Där började jag. Nu ska jag tajta till den som bara den. Det här är typ tredje eller fjärde varvet jag gör här nu. Så nu kan man våga ta i lite. Så att det verkligen blir tajt. Och dina, de här, de kommer se jättekonstiga ut i början. Och det här är en knop som kräver tålamod. Det är inget att säga om det liksom. Du kommer behöva göra det här flera gånger innan du blir nöjd. Och innan du kan börja med tunnare rep. För det kan vara en utmaning i sig att göra små sådana här. Jättepilligt. Då är det bra att ha övat på lite större rep som det här. Där. Nu börjar likna något. Så. Nu har vi en liten apläve här. Okej. Okay. Det är bara hem och öva. Ja men Marcus, du sticker ju ut såna här konstiga ändar här. Det gjorde du inte på den där du visade först. Nej, men det här är grundkurs. Öva på det här några gånger. Sen kan du i nästa film så ska jag visa hur du ser till att det bara blir en enda ögla och inga ändar som sticker ut. Det är lite överkurs.